Vi ska avvakta något. Jag ser att... Jag börjar om. Be om ursäkt, det var jag som var lite snabb. Vi börjar om med presentationen. Nu är alla redo. Då börjar vi om igen. Så är det ibland. Vi har på boll 1, två base. Gustav Kjell. Vi har på bana 2. Ullevis David Senung. Bana 3. IFK Umeås Odin Rose. På bana 4. MAS Emanuel Dahlsson. På bana 5, Ullevis Sulemain Ba. På bana 6, Huddinges Tom Kling Baptist. Och på bana 7, MAS Austin Hamilton. Och på bana 8, Ullevis Emil von Barth. Vi har alltså de tre försöksvinnarna, Odin Rose på bana 3, Suleman Ba på bana 5 och Tom Kling Baptist på bana 6. På era platser. Färdiga. Blixtrande start av Odin Rose som seglar ifrån och vinner på preliminära 6,63. Inget snack om saken. Från start till mål, Odin Rose.